Oavsett om du odlar en liten eller en stor köksträdgård så gissar jag att du är väldigt intresserad av att maxa ytan och få mycket att skörda på den yta du har. Och det finns ju väldigt många grönsaker som ofta förekommer i tips när vi snackar om att effektivisera odlingsyta. Ofta pratar vi om att odla mycket på höjden, till exempel bönor. Men jag skulle vilja ta med dig till några av mina odlingsplatser och titta på det raka motsatta. Nämligen jättelåga bönor som verkligen ger mycket att skörda på liten yta under lång tid och är så lätt att kombinera med andra växter. Det här är Skillnadens trädgård och jag heter Sara Bäckmo. Välkommen! Min köksträdgård framför huset är cirka 350 kvadratmeter stor. Det är många bäddar att fylla med växter. Det är mycket som blir bra, men ibland blir det också saker som inte blir som jag har tänkt mig. Och som en beredskap för det senare har jag alltid många plantor som jag kan sätta ut om en sådd inte har tagit sig eller om utplanterade växter inte klarat sig eller om jag helt enkelt inte har en plan för den aktuella ytan och glömt bort att planera in någonting kanske. Brytbönor är en pangväxt att sätta ut där det finns plats ledig. Och då är det inte de höga brytbönorna jag tänker på, då är det de låga växterna. De här låga brytbönorna är ju absolut geniala att odla i det att de kräver så extremt lite skötsel. Och det är någonting som jag uppskattar väldigt stort här i min odling. Min grönsaksodling den är ju ganska stor, men i ärlighetens namn så är det också så att jag sköter den lite grann med lillfingret emellanåt för att hinna ta hand om familjen och jobb och allting sånt där, precis som det är för andra odlare. Och då är det ju väldigt bra att ha vissa go-to-växter som presterar nästan oavsett vad. Och i den kategorin finns då de här låga bönväxterna. De här sorterna kallas ofta för buskbönor och de kännetecknas av att de ofta har en höjd på 30 cm upp till kanske 50, i vissa fall kanske 60. De behöver inte bindas upp för att växa och ge skörd. Så i princip är odlingen då så enkel som att man sår fröerna antingen ute i köksträdgården eller i en förodling och sen sätta ut plantorna på växtplatsen. Därefter krävs ingen uppbindning. Man behöver såklart rensa och gödsla och vattna och så. Och sen när växterna börjar ge skörd så skördar man och sen gör man ingenting mer. Och den typen av växter är ju guld värt eftersom det å andra sidan är så många andra växter som kräver väldigt noga skötsel. Jag vet att det är många som odlar som faktiskt inte har sett hur låga brytbönor ser ut. Så nu när jag har fina ställen som ger skörd från fina plantor så är det roligt att faktiskt visa. Så det här är storleken på en av de här sorterna som jag odlar i år. Fråga mig inte om sort för jag har verkligen tömt bara hela fröförrådet och mixat på olika ställen. Men en låg sort av brytböna som ger en buskig härlig planta. Och jag sår ju alltid mina brytbönor med 2 bönor per planta så att säga, eller per plugg. Så att jag får ett ganska kraftigt exemplar. Och det är också väldigt bra att göra så eftersom böngroddarna är väldigt begärliga för fåglar och sniglar. Och om det är så att någon skulle knyckas så finns det alltid en kvar och det gör att raden ser hyfsat välfylld ut ändå. Så en jättetrevlig storlek tycker jag på plantan och som du ser ingenting som behöver bindas upp eller tas om hand på något särskilt sätt. Och de bara står här och ger så mycket att skörda. Och vid den här tiden nu i augusti så är det ju skörd nästan varenda dag för att plocka bort det som har vuxit fram. Rensa järnet, frysa järnet och också fermentera en hel del bönor. Och det är ju vad jag ska göra idag. En annan sak som jag verkligen uppskattar med de här låga sorterna det är att de ofta ger skörd mycket tidigare än de här sorterna som ska utveckla en jättehög planta. Så i min odling ser jag ofta de här som en av de här liksom snabbväxande grönsakerna som man kan odla i ett växthus väldigt tidigt på säsongen. Ofta har jag skörd redan i maj. Brytbönor i tunnelväxthus. Och sen funkar de ju kanonfint och så
som i början av sommaren, till och med i början av juli, för att få en skörd sensommar, alltså som startar på sensommaren. Och en sån plantering har jag faktiskt borta vid det röda växthuset. Nu blev det ju otroligt ljust här där jag hade tänkt att visa bönorna. Men som du ser så är det en upphöjd odlingslåda som står i bakkant av det här kvarteret. Och den här odlingslådan den värms upp väldigt tidigt på vintern. Och det gör det möjligt för mig att både så och plantera här. Och de här grönsakerna som är först ut, de ger ju skörd då april, maj, juni. Och i mitten av juni kanske tas de här växterna bort och då är det dags att ersätta med annat. Och just i år har jag sått en morot i mitten. Det är en sommarsådd gurka i ytterkanten och sen i framkanten har vi en sommarsådd brytböna som väller ut över kanten. Och det är då en låg sort som passar väldigt fint att samplantera med andra växter. Och nu är vi i slutet av augusti och jag ser nu att de allra första bönorna är redo att skördas. Och då är jag såklart ute med min skål, för bönor måste skördas ofta. Om man inte gör det så slutar plantan att producera. Jag hoppas att du blir sugen nu på att planera in bönor i din köksträdgård och gärna då de här låga varianterna. Det finns jättemycket fint att säga om de låga sorterna mer. Och är du nyfiken på bönor så tycker jag att du ska surfa in och läsa mer på www.sarabackmo.se. Du kan söka på sajten efter bönor och hitta läsvärt och många tips. Tack för idag och välkommen tillbaka snart!